Om man vill åstadkomma kärnreaktioner på konstgjord väg måste man skjuta partiklar mot atomerna så att de då kan dela sig. Och den första som lyckades med det här, det var Ernest Rutherford, och det gjorde han 1919. I det experimentet så sköt han heliumkärnor, som då är alfastrålning, mot kväveatomer. Kväveatomen då, den delade upp sig i dels en proton och i en syreatom. Och den här reaktionen kan jag beskriva med hjälp av reaktionsformen att heliumatomen, som innehåller två protoner och fyra nukleoner, skjuts på en kväveatom med sju protoner och 14 nukleoner, som då delar upp sig i dels en syreatom med 8 protoner och 17 nukleoner, plus den där lilla protonen som visade sig vara en vätekärna. Fast det är egentligen tvärtom. Vätekärnan var en proton. Tvåan där, det kallade vi för protontal. Och protontalet, det var ju antalet protoner i den här heliumkärnan. Men det är också laddningen hos den här kärnan. Och nu visar det sig att i kärnreaktioner så har vi vissa storheter som bevaras. Och de sammanfattar man i bevarande lagarna. Och den första bevarande lagen, den säger att i den här kärnreaktionen så bevaras laddningen. Och laddningen då hos de här atomerna, de hittar vi då som protontalet här. Och tittar vi på protontalet då i kärnan där, så har vi två stycken protoner med laddningen plus 2 plus laddningen 7 i kväveatomen där. Och det är lika med laddningen i syrekärnan där, som är 8 plus 1, som är laddningen hos protonen där. Och då ser vi att laddningen har bevarats i just den här kärnreaktionen. Den andra bevarande lagen säger att också nukleontalet bevaras. Och nukleontalet, det var det vi hittade som indexet där uppe. Och nukleontalet, det var ju antalet protoner plus neutroner i kärnan. Och tittar vi här så har vi 4 där som nukleontal. Plus 14. Och det är lika med nukleontalet efter, som är 17 plus 1. Den tredje storheten som bevaras i den här kärnreaktionen, det är energin. Och det är den totala energin som bevaras. Men då måste vi titta på Einsteins relativitetsteori för att kunna reda ut det. Och då ska vi titta på det som kallas för massenergi. I Einsteins relativitetsteori så har vi nämligen att energin är lika med massan gånger ljusets hastighet i kvadrat. Och det här innebär att massa har energi. Och om vi tittar nu på energin före den här kärnladdningen eller kärnreaktionen. Så vi ska titta på den här reaktionen ur ett energiperspektiv. Och om vi tittar på energierna vi har före den här kollisionen, så har vi dels alfapartikeln som rör sig med en hastighet mot kvävepartikeln. Och den här alfapartikeln då, den har en kinetisk energi som jag säger är EK och så ett litet index alfa där, som betyder den här kinetiska, eller den här alfapartikelns kinetiska energi. Men dessutom så har den här partikeln massenergi, och det är den vi får från Einsteins formen här. Massenergin hos den här alfapartikeln, som jag då kallar E-alfa, är lika med massan hos partikeln multiplicerat med ljusets hastighet i kvadrat. Så den har både kinetisk energi och också massenergi, den här partikeln. Den här kväveatomen då, den har ingen rörelseenergi eller kinetisk energi. Däremot så har den en
massenergi. Och då tar vi energi och sätter index N där för massenergi för kväveatomen. Som är massan hos den här kväveatomen multiplicerat med ljusets hastighet i kvadrat. Så den totala energin före kärnreaktionen, det blir då EK alfa, kinetisk energi där, plus massenergi för alfapartikeln, plus massenergin för kväveatomen där. Tittar vi på energierna efter kollisionen, så har vi hade vi en proton som stack iväg. Och den där protonen då, den har en kinetisk energi som jag kallar för EK och så proton. Plus att den har en massenergi nu som jag skriver som E-proton. Inte potentiell energi. Men den protonens massenergi är protonens massa multiplicerat med ljusets hastighet i kvadrat. Sen hade vi dessutom en syreatom där som stack iväg. Och den där syreatomen får då också en kinetisk energi som jag skriver som EK syre plus massenergi, det är inte E0 utan E syre, som blir atomens massa multiplicerat med ljusets hastighet i kvadrat. Men dessutom kan vi i sådana här kärnreaktioner också ha gammastrålning. Och den här gammastrålningen, den har också en strålningsenergi som jag kallar för E-gamma. Och bevarandelagen säger att den totala energin i den här kärnreaktionen bevaras. Och energin före, som då är E före, alltså kinetisk energi plus massenergi där, är lika med den totala energin efter, som vi hade som kinetisk energi hos protonen plus massenergi hos protonen. Och vi hade kinetisk energi för syreatomen och också massenergi för syreatomen plus eventuellt också gammastrålning eller strålningsenergi där. Så det nya nu då i den här energibevarandet är att vi måste titta på massenergierna. Men lägg märke till nu att nu är det någonting intressant också som uppstår. Det finns nämligen ingenting i de här bevarandelagarna som säger att massan före reaktionen är lika med massan efter reaktionen. Och det här innebär att en del av massan som vi har före reaktionen här kan omvandlas till kinetisk eller strålningsenergi i den här reaktionen. Och det är det vi tittar på som nästa steg.